Hej kaninvänner och välkomna till en ny video. Idag ska vi prata om så kallade barndjur, till vilka man brukar räkna till exempel hamster, kanin och marsvin. Jag har för länge sedan accepterat att jag har intressen som inte anses helt vanliga. Men ibland så blir jag extra påmind och därav började jag skriva manuset till den här videon. Sen såg jag nyligen också ett Instagram-inlägg från Sveriges kaninvälfärdsförening som tog upp en ny dansk studie som nyligen gjorts om konsekvenserna av att kaniner blir barns ansvar. Jag lägger in QR-koden till inlägget på skärmen om ni är intresserade av vad det var de skrev. Så, nu till videon. Jag älskar djur, men inte bara socialt accepterade vuxendjur såsom hund och katt, utan även hamstrar, marsvin och kaniner, det vill säga våra klassiska barndjur. Jag har haft alla dessa djur när jag växte upp och hur jag kände för dem som barn har inte ändrats nu när jag är vuxen. Jag var därför inte beredd på den reaktion jag fick när jag skaffade min hamster Poppe i början på året. Många tyckte att det var väldigt roligt, alltså på ett skojigt sätt, och de undrade liksom varför. Som att de inte riktigt kunde förstå vad jag skulle med en hamster till. Jag har fått liknande reaktioner när jag skaffade kanin, men de var inte riktigt lika starka. Men när jag skaffade min hund så fick jag inga sådana reaktioner alls. Jag tycker också att man ser i många Facebookgrupper för till exempel hamster att de vuxna pratar om deras barns hamster. Men baserat på hur de skriver om hamstern så är de uppenbarligen väldigt fästa vid den. Så varför inte skriva familjens hamster? Ofta säger man ju inte att det är barnens hund, utan det är familjens. Men okej, vad spelar det här för roll då? Barndjur överges eller tas inte om hand på rätt sätt. Vuxna tror att de köper ett husdjur som barnet kan ta hand om. Och även om det finns barn som är väldigt duktiga på att ta hand om sina djur, så har ju den vuxna ansvaret. Jag tycker jag ser allt för många annonser där barnen tröttnat eller där barnen fått ett annat husdjur som var roligare. I min värld ska man inte skaffa ett djur till sina barn om man inte tänkt sig att själv ta hand om det när barnen tröttnar. Sen har vi då också den finansiella biten. Att ta ett djur till veterinären är dyrt, och det är faktiskt dyrare i många fall för kaniner, hamstrar och marsvin, eftersom de behöver träffa en specialutbildad exoveterinär. Det här kan inte ett barn ha råd med. Och om djuret blir sjukt så måste du tas till veterinär. Många inser inte detta förrän det är för sent och djuret får lida onödigt mycket. Som jag nämnde tidigare så finns det en ny dansk studie som visar på att i det fall där kaniner skaffats till barn så har de ofta sämre liv. Det hölls på mindre yta och man var mindre villig att betala för veterinärkostnader. Det vill säga kortfattat, kaninen hade det sämre om det tillhörde ett barn. Jag vill bara förtydliga, det här är inte barnets fel. Ett barn kan som sagt inte ha råd med dyra veterinärkostnader, samt att de gissningsvis inte heller styr över om de vill ha kaninen frigående inomhus eller i ett stort häng utomhus. Det är ju föräldrarna som styr. Ytterligare en punkt som hänger ihop med det jag pratade om tidigare är att barndjur får låg status. Eftersom man tror att djuren inte kräver mycket så ställs det för få krav på att de ska tas väl om hand. Lagkraven på burar är för små, det säljs farliga produkter i djuraffärer, det sker massproducering av djur av så kallade grossister som sen säljs i djuraffärer. Kort sagt, de här små fantastiska djuren behandlas inte väl av oss människor. Och till sist en punkt som jag tror inte många tänker på. Vuxna kanske skaffar fel djur eller missar möjligheten att ha djur. Alla kan inte ha hund och katt då det inte kommer passa deras livsstil. Men det finns säkert de som inte kan ha hund och katt som hade kunnat ha kaniner eller en hamster. Inte för att kaniner och hamstrar är lättare husdjur än hund och katt, tvärtom i många fall. Men det kan passa människor med andra livsstilar. Till exempel så kan två kaniner vara hemma själva när någon jobbar, vilket kan vara svårt för en hund. Och de kan även trivas väldigt bra i en lägenhet, vilket kan vara utmanande för katter.
Många som skaffar hund och katt och sen inser att det kanske inte fungerar hade kanske kunnat hitta till kanin eller hamster istället och inte behövt skaffa ett djur som inte passar dem. Men de hade fortfarande kunnat få uppleva det där fantastiska med att ha djur. Vi vet ju trots allt att djur i många fall ger ökat välmående hos sina ägare. Så det är ju tråkigt om människor som hade kunnat ge till exempel 2 omplaceringskaniner ett fantastiskt hem och dessutom kommer må bra själva av det, missar den chansen på grund av okunskap. Vad kan vi göra åt det här då? Jag vet faktiskt inte, men det sker skiftningar hela tiden. Jag stöter på fler och fler som har kaninfrigående inomhus. Man kan också se i den superbra Facebookgruppen Friare kaninliv hur många som älskar och tar väl hand om sina kaniner. Det finns också solskenshistorier om de som skaffat kanin eller hamster till sina barn och insett hur fantastiska dessa djur är. En sak som man kan göra för att till exempel öka kaninens status är att gå med i Sveriges kaninvälfärdsförening, för de jobbar just med att öka kaninens status. Och om man nu har ett djur som är barnens men som alla i familjen älskar och tar hand om, varför inte börja kalla det för familjens djur? Och till sist, om du som vuxen funderar på att skaffa ett sånt här barndjur och tror att du kan ta väl hand om det, gör det och skit i vad andra säger. Tack för att ni lyssnade på min lilla utläggning. Vad har ni som är vuxna och skaffat kanin, marsvin, hamster, något annat ovanligt djur som inte är hund och katt? Vad har ni fått för reaktioner från eran kanske familj, kompisar, arbetskollegor? Så får ni gärna skriva det i kommentarerna. Och även om ni har något förslag på vad man kan göra för att förändra och råda bot på de fördomar som förföljer våra så kallade barndjur. Tack för att du tittade på den här videon. Jag hoppas att vi hörs i nästa. Ha det bra! Hej då!